Skådespelaren Bob Einstein, som bland annat medverkat i serierna Simma Lugn, Larry och Arrested Development, har avlidit, skriver Deadline. Han spelade rollen som Marty Funkhauser, huvudpersonen Larry Davidsson sedan många år, i flera säsonger av Simma Lugnt, Larry. I Arrested Development spelar han Larry Middleman, som spionerar på familjen och pappa Georgs vägnar. Bob Einstein började sin karriär som manusförfattare till flera amerikanska humorserier på ett 1960- och 70-talet, bland annat The Sonny Anser Comedy Hour. Han vann 2 Emmys under sin karriär och spelade sin egen påhittade rollfigur Super Dave Osborne, en stuntman vars insatser oftast slutar illa, i flera komediserier. Beskedet om Einsteins bortgång kom från hans lillebror, skådespelaren Albert Brooks, som skriver på Twitter: "Vila i frid min käre bror Bob Einstein. En fantastisk bror, far och make. En enormt rolig man. Du kommer att vara saknad för alltid." Bob Einstein avled i sviterna av cancer och blev 76 år gammal.